Vad gör du för någonting? Pappa tog den. Det är pappas DVD. Det kör. Har du en trisslott? Har du fått en lott? Var är lotten någonstans? Vann du någonting då? Ja. Hur gör man när man vinner då? Kan du visa? Ja, så gör man, ja. Pappa gör. Ja, det är pappa. Du gör någonting. Asså. Säger du det? Vad är det där för någonting då? Hur du pratar, hörru? Har du fått choklad av mamma? Elsa? Har du fått choklad? Titta på pappa! Elsa? Har du fått choklad? Har du fått... Busted!